Hej och hjärtligt välkomna till en ny YouTube-video med mig Fredrik Stenberg. Och i år kommer tyvärr inte bli någon så här 24 dagar Christmas med Freddan. För att jag ligger tyvärr fett efter vid den här tidpunkten som är 18 november sen spelade jag den här videon. Hade jag typ redan typ 15-16 videos klara och redo för julen. Och i år är vi inte riktigt så tyvärr. Men det kommer att bli några julinspirerade videos. Och hjärtligt välkomna till dagens video där vi kommer göra en Christmas inspiration makeup look. Och första steget för att få this Christmas inspiration look så ska vi börja med ögonen. Och då kommer vi ta en liten concealer från MAC och en liten beauty blender för att få en nice och fin finish på ögonen. För som ni ser nu så är de riktigt bra. Och vi inte riktigt har dem så du kommer ta en liten klick så här. Vänta, vart kommer klicken? Klick. Sätter på locket för vi inte att den ska torka. Och sedan så är det bara att du kör och får ett jämnt och fint. Och när du har bländat ut det så vill du ju få en lite nice och matte finish. För vissa vill fortfarande ha lite så här klibbigt och fuktigt. Men alltså jag gillar inte det. Alltså jag gillar det verkligen inte. Så jag kommer ta mitt Infinity Filter Powder som ett setting powder från Linda Hallberg. Som ser ut så här. Och oj, nu ska vi se för den är jätteskum ibland så bara ramlar ut. Man tar lite granna och doppar. Och sen tänk dig som när du ska sätta concealern. Så ska du sätta det här nu så att inte din ögonskugga rinner iväg i all oändlighet. Och vi kommer att använda så här vanlig Morphe-palett. Och den här heter 35M. Och jag vet inte riktigt vad som är speciellt just med den. Men den ser i fall ut så här. Så den har väldigt nice färger. Så jag tänker att vi typ kommer att... Jag vet faktiskt inte vad de heter. För de kommer ju en plastpalett. Eller så är det en plastgrej framför som säger vad allting heter. Men den är så här borta. Och ja, så jag tänker att vi kommer typ använda den och den. Och skapa en gabbar. Bamig look. Så vi kommer börja med att vi dabbar in oss lite grann i den här nyansen. Jag vet som sagt inte vad den heter, vi står inte på baksidan. Och jag har tyvärr tappat bort den här plastgrejen så att se vad färgen heter. Vi kommer i alla fall börja med den här färgen. Dabbar bort lite från borsten. Och sen sakta men säkert så dabbar vi in lite nyans här. Och för att blända ut detta så kommer jag ta en Linda Hallbergs borste som heter, vad heter den? Heter den 304. Och då är det viktigt att du sakta men säkert mjuka rörelser. Inte utan mjuka harmoniska rörelser. Så att du kör lite så här sakta men säkert för att få bort alla hårda och skarpa kanter. Och eftersom att vi vill få lite mer mjukt och fint och nice närmare inkorn av ögat så kommer vi ta samma palett men istället för att ta den här nyansen som vi precis har tagit så kommer vi ta den här nyansen, doppa din blending brush i den lite grann så här och glöm inte bort att skaka av den så här för att få bort överflödigt. Så tar du den här där din andra nyans slutade och kör lite mera inåt mot ögat. Och glöm inte bort att blända de två nyanserna in med varandra. Och för att skapa den här sista lilla bam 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 så kommer vi ta den här nyansen, oj nu såg det inte ut. Vi kommer ta den här nyansen, doppa lite grann lagom. Och den här sista nyansen vi tog, den ska vi ta precis här. Den vanliga färgen slutade. Och ta det så mjukt, och ta det så lugnt, att jag vet inte vad. För att verkligen få ögonlocket att skina så kommer vi ta en glam attack från Lady Gagas nya makeup skönhetsserie grej House Laboratories. Den har ett snyggare namn än 0349, men vad den heter kan jag bamma in här. För att den har som sagt ett coolare namn. Och det viktigaste är att man skakar dem. Kan man höra det? Jag vet inte om ni hör det, men man ska skaka dem för innan. Och så tar man upp dem så här. Och ni ser ju hur otroligt mycket pigment det här är. Och sedan så kan man blända in den lite grann med den vanliga ögonskuggan. Och här kommer ta en random borste. Så jag vet inte vad det här är för borste. Men vi kommer random bara blända. Och i stormsteg så närmar vi oss ett fantastiskt resultat. Som ni ser, vi har både rött och vi har guld. Alltså vad är mer jul än det? Okej, kanske lite grönt. Men alltså jag tycker inte grönt ens. Wow, färg. Alltså jo, jag kan använda det men inte såhär. Wow! Och även fast jag har väldigt långa fransar naturligt själv så är de ju inte superduper böjda utan mina fransar är ganska naturligt raka och så bara rakt ut. Så första steget är självklart att böja dem uppåt. Och sen har jag märkt nu att mina ögon har creasat lite grann och jag vet inte ifall det är att jag har missat att göra ett steg. Eller ifall att det bara är som typ när jag sa innan när jag skulle bejka mina ögonlock att mina ögon krisar då. Så jag tänkte ifall det blir en
omvänd grej på det, men jag tänker att jag kör på till lager och sen så tar vi en guld vanlig guld ögonskugga på för att och till mascara så kommer vi använda Isadora Insane Volume Lash Styler som ser ut så här. Och jävlar i havet, det tappar vi nästan. Och nu är det viktigaste delen att få med sig hela fransen, och jag brukar som ni ser, alltså jag skruvar borsten lite grann uppåt för att verkligen få med mig hela fransen. Och nu till det viktigaste som jag tycker inom fransar, att du kommer ta en eyeliner, och jag har en från Clarins Graphic Ink Liner 01 Intense Black. Och det viktigaste som jag sa, det är precis här där dina fransar börjar. Precis. Drar du en liten svart linje. Bara för att skulle fransen hamna lite snett så döljs det. Skulle det bli ett mellanrum så döljs det. Jag upptäckte precis, jag ser inte har några ögonfransar kvar, men jag ska bara återkomma alldeles strax, precis som Sabrina har några. Man kan bara, har du ett par ögonfransar nya som jag bara kan råka köpa av dig? Hihi. För att verkligen få det här inner corner glowet så ska vi ta Anastasias glow kit palette. Vi kommer öppna upp den och vi kommer använda White Sand som är nyansen här i mitten. Man dabba dränkt, nästan dränkar den. Ta överflöd och sedan få här. Vi kommer ta exakt samma nyans fast vid ögonbrynet och då kör du likadant. Alltså du bara kör lite sakta men säkert. Som bronzer ska vi använda Hoola från Benefit. Och sen sedan köra här vid kinderna. Du vill köra lite här. Och det är precis så här bara för att värma upp ansiktet och få lite mera liv. Och viktigast här med, använd mjuka. Tänk att du ska smeka dig själv till en orgasm fast via facet. Och tänk lite grann som en trea så. Tre. Och till rå så kommer vi använda en puderborste, tror jag det är från Real Technique. Den heter i alla fall ingenting. Eller? Det är en blush brush och det är faktiskt en rouge-borste. Ser ut så här, så att den är ju väldigt rouge som ni kan se. Och så kommer jag använda Linda Halber Infinity Palett för den. Och då brukar jag variera lite grann mellan antagligen den eller den. Men jag känner att vi ska ta den här understa idag. Och att ni kanske kommer märka att jag kommer skifta mellan dem. För jag kommer ibland glömma bort vilket jag har tagit. Och den vill stanna mig. Och jag brukar köra lite grann här vid äpplet. Och sen blända ut med bronsen du precis gjorde för att få den lite mjukare. Sist men inte minst så ska vi använda Linda Halberg 306 som är min lilla highlighterborste som jag alltid använder när jag ska highlighta. Så den kommer jag använda. Vi kommer använda vår sleek palett. Vi brukar skifta lite men just idag känner vi ska använda sleek paletten. Vi ska även ta lite rosvatten för att spruta på den här och sen. För ifall du kör lite rosvatten på den så kommer din highlighter med poppa och du kommer klicka bam skina som den gudinna du är. Och till läpparna så kommer vi behöva en läpphenna från Kix som heter The Perfect Lip Matte Pink. Och så kommer du börja med att köra kryss här. Jag vet inte varför, men jag alltid gjorde kryss. Och sedan så följer du bara konturerna. Och för att få en avslutande nice finish som verkligen blir julig så kommer vi använda en liquid lipstick från Colourpop som heter London. Och ni ser att den är röd och jag har tagit en rosa läpppenna. Det är bara för att jag tyckte att den här passade mest in med själva nyansen vi skulle ta. Så vi kör bara. Jag känner att det ser lite tomt ut på grund av att jag inte har någon ögonfransar. Eller jag har ögonfransar men inga fake ögonfransar. Men jag känner att jag får köpa på mig ett par nu i veckan eller någonting som kommer. Och nu, mina damer och herrar, är vi nästan klara och redo. Vi ska bara ta vår setting spray och det här är Max Fix Plus med Pink Light Edition. Så det har guldiga moment i sig. Så skaka. Se till att den inte är låst läge. Oj, den här börjar bli gammal och gå sönder snart, men så. Nej, skaka. Och sen spruta lagom sprut så att allting, för istället för på lager som hudvården, ska nu allting sjunka upp och bli ett och samma lager. Nu skulle det varit nice efter lite minifläkt, men vi får ta lite palett och bara Som sagt, det var allting för den här looken och hoppas att ni tyckte om videon hur man får en liten julinspirerad makeup look. Som sagt, tyvärr så hade vi inga fransar och det var lite missa planeringen av mig. Jag tror bara, jag har massor med fransar insåg bara, jag har inte ens en halv. Men vad ska man göra om 100 år? Tyvärr så blir det misskommunikationen ibland och missplaneringen. Hoppas att ni gillade videon, får jättegärna trycka på tummen upp eller kommentera eller trycka på de föregående videon så kommer jag komma någonstans i hörnen. Så här så syns vi igen snart igen. Pussas och kramar!